för rekordet. Va? För rekordet. Mm. Det är kuken, just i kuken. Fan, det är just det. Nej. Siktar du? Jag tror att spå någonstans. Fejlar på. Men åh! Ni är nere förut i det där. AFK. Bomlig socker. Jag går till med B. Han blir B sen. Skitsocken. He no bomb have. He need bomb to win. Garagelink. Jag kan dem. Han kommer bort tror jag. Balk, ja. Att nej. Oj, oj, oj. Dot win, dot win. Fucker. Fucker, man. Han bara tar mitt camp på till och mycket. Jo, det har jag fattat för ett tag sedan. Det är ganska viktigt. Alltså, fan! B-sig. Explosions planted. Vad är det då? Jo. Vad fan? Var det bakom? Nej! Det är jävla högt. Nej. Min kniv. Nej, fan vad rädda han blev. No shit. Jag gick rakt över vänster, jag skulle börja skjuta ändå. Vårt skott nu. Men alltså seriöst. Det är lugnt, det är bara jag som går av oss. Jag gick till själv bet, sa du. Ja, vårt lag suger. Vad gör han? Jag trodde du var skåp. Nej, han är en tar. Vad gör han? Han kinar ju. Han går. Jag skulle gärna vilja ha någon ner på B om jag skulle. Ut alla ska. Eller A menar. Lotta in. NPC har bomb. Den här gången kommer du fan inte undan från min kniv, din jävla hoda. En IVMG typ. Han blir joke på ljus igen, han bara satt i samma jävla fönster. Den här gången kommer han inte undan. Eller mitt hus menar. Vad så? Det var nice. Oh,
I trä, i trä. Borde vara tal. Borde vara långt från tal. Asså, seriöst! Det är alltid ändå på mitt hus. Mm. Varför alltid jag typ själv vill be? Bara fast kolla upp samsäljning, bara ge det. Åh, åt helvete. Det gör jag. Ett fint. Fan är det, nej. Alltså. Men skåpet är fortfarande en... Sen är den på nere B också. Wow. Ja, jag vet inte fan. Jag blir nästan bra också. Jag bara åka tabba. Åh, tog blantan! Jo, skog på hårt taget, tog blant. Han bara sköt på hårt taget i väggarna. Haha, noob. Du är en noob jävla. Du är en noob jävla. Åh, död. Någon måste vara på. En i mitt hus. Vad fan du har med en bara socker? Aj. Jag ser den. En kommer upp på, tror jag. Död. Gå på MG. Alltså seriöst! Någon som sitter hela tiden! Jag kan sitta och kolla på det. Ja, jag försökte ta bort det. Jag kan. Jag kommer alltid titta nära för att få upp det jävla fitt vapen i hela kukspel. Alltså shit vad nej för B. Han bara yeah, hoppar här och skjuter genom vägen. Krasser bara, han är faktiskt, jag går och skiter. Jag vet inte. Nej, jag vet inte, han står. Explosives planted. Visst man fan var det? Ja, det är en annan. Va? Ja, du själv. Ja, så man var. Du ska fan inte prata om barn och kartor. Fan hända, han gick AFK, sen blev man kickad. För en jävla... Ja, simslyet. Ja, det var jag tror jag ändå. Men det blev inte alls min kickad heller, men kickad var en tankas skit. Tack. Då är det mitt hus. Ännu
Tack. Men dör. Olfson då? Det är en jävla balk också. Skåp då. Visst har vi A i balk förut. Döder han. Alltså, va? Hittar dig! Va? Hopp, vad är det med här, vårt lag? Den är det mitt hus. En sprang mot B. You got the fucking kidding me. De står kampar T som jag nigger hod. Scope på AK T. Det är så jävla timing alltså. Han ska man handla också, så jävla bra. Vad kallt det är, Delorean. Du, fuck, du känner inte kallt, jag kokar fan. Utan sippar han. Men det blir fan påsett där, avsnittet. Bra flash. Vad fan tänker man? Jag... Nej, han seriös. Han var VMG. Jag är förvånad. Men fan vad kallt det var. Alltså vart fan är han och kampar egentligen? Han sprang iväg mot MG typ, kanske B, Green kanske. Är du säker? Jag är inte fan, han sprang där med gräset mot MG. Hör du för hur du gick? Nej. Alltså vad är det med den där klassen? Timer ju fan 24-7. Får vi därför se en ung. Vadå? Får man det där då? Okej, vad gör då? Får man sneaka då? Vad fan ska han? Så bomben ligger där borta. Frag kort, yes. Vad fan? Thank you.
Och din var gud. Jag lovar att vi ser henne som innan bara för att inte rusha. Ja, såklart hade jag kunnat rusha och kommer åka igen. Men nej. Men sen dör jag nästan jävla nej som är jävla sjuk. Typ 10 år in. Vad var det där? Bra bomben i spån. Fan, du gör det. Du kommer slippa ammo. Oj, oj, oj! Trolla! Det fan kul om du missar en jävla staket så att du typ blandar den i så att du har hört det. Oj. Vad hoppsa. Nej, balk. Balk går under i typ. Nej! Du var väl där? What? Varför sköt du för? Han borde ju för fan ha dött. Helst hade du bara kunnat vänta. Vad ska jag göra där uppe? Det är viktigt. Nej, gjorde de inte. Vem missade? Inte han i alla fall. Ja, ni har skjutit mig från mitt av. Trägg. Va? Warscope. Nu skulle jag vara för dem på samarbete nu. Det är teamwork, yes. Wow. Herregud. Va? Asså! Okej. Jävla rusche. Fan, nu kommer jag gå fort. Håll i hatten. Han som bara quittar när han dör. Din mic funkar inte. En kommer upp, en kommer upp. Röd och ner då, någonstans. Röda sprang till sidan. Bra. Sista ner då. Tre mot fem. Jag vill rusha ett par skrik.
Åh! Vad är det? Dö? Dat aim. Va? Dat aim. Vadå aim? Får vi fan råk på en jävla ny. Nu jävla ska det silent climb, ass. They ain't expecting a shit. Kan du klättra in i väggen kanten? Vet du hur du klarar det där? That play, what the fuck, Big place. Den där stegen tog vi fan halva rundan. Aj då, nu är jag död, nu kommer vi skoja ner dem. Ja, du måste hejsa, Rickard. Tjena. Bara alltså, skåp! Men du får alltid äcklig och kämpa dig så. Har du inget bättre för sig? Nej. Den tog vi inte. Men tagg. Vilka teamwork nu. Nej! Åh! Oh. Döda Rickard! Dö! Fan, du hade mycket att välja på, alltså. You got this, explosives planted. Bra! Nu tar vi en till så vinner. Kul att vi vinner 3v5. Ja, oh, ding, ding. Fan också! Ja, oh, eller. Lov att du lyckas in så. Jag fick inte vara så kul och blev taggad av mig. Okej, nu tar vi det jävligt lugnt igen. Jag är redan på A. En balk. Död. En socker. We got this. Mitta! Nej, jag går ner. Och ta inte död! Fan, hur mycket som är! Nej. Fan, dag. Han kommer sitta vid sajt någonstans, i närheten. Nej, jag var bara ett ben. Fan. Hoppa typ ner under A. Botten. Nej! Nej!
så nära. Tagga in också. Ska ni inte ha rushat där slut? Jag ska inte det. Jag försöker. Det är vi två igen. Socker, socker, socker. Lät man gick ut där. Eller toppa. Kuppen är jätte... Ta en mitthus, alltså åh! Låt det där i kappan. Du är inne ändå lite. Vi rushar B, vi rushar B. Alltså, vi har gått av varje runda. Vi rushar bara B. Han går av lugnt. Nej, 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 nej. Jinx, jinx.